Hej och välkomna till 40 dagar med Jesus. Vi har kommit fram till dag 13 och rubriken idag är den vita stenen. I Uppenbarelseboken finns en intressant vers och det är 2:17. Det står så här: den som segrar ska jag ge av det dolda mannat och jag ska ge honom en vit sten. På stenen är skriven ett nytt namn som ingen känner utom den som får det. Versen antyder att det är någonting som ges under striden för vår egen uppbyggnad. Och idag tänkte jag att vi ska titta lite på den här vita stenen. Och det står ett namn på den stenen som bara den som får stenen känner till. Liksom du har fått ett namn av dina föräldrar har du också fått ett nytt namn av Gud, din pappa. Detta namn speglar de egenskaper Gud lagt ner i dig och kanske den framtid han har planerat för dig. Det kan vara ett namn på svenska eller på något annat språk. Exempelvis om du fått namnet modig så innebär det kanske att Gud kommer att bryta ny mark genom dig. Men det här är unikt för dig och det här är någonting som Gud tillsammans med dig vill utveckla dig med. Och Gud vill visa dig detta namn för att du ska bli uppmuntrad och inspirerad att gå vidare in i det som ligger framför. Och framför allt att du vet hans unika tankar för just dig. Troligtvis ska detta vara ett namn som är en hemlighet mellan dig och Gud. Så fråga Herren innan du eventuellt delar det med andra. Så nu skulle jag vilja att du gör så här. Slut dina ögon, tacka Herren för hans närvaro och att du nu ska få veta ditt riktiga namn. Namnet är alltid positivt uppbyggande. Du ser nu en vit sten. På stenen finns ett namn. Det kan framträda på olika sätt. Gud har en fantastisk mångfald som vi aldrig kan låsa in. När du ser namnet, skriv ner det. Be honom förklara vad det innebär. En person som gjorde den här övningen berättade för mig att på stenen så var den vita stenen så var hans namn i vitt. Så först syntes det inte men plötsligt så började det stråla ännu vitare och framträda. För en del har det varit i guldtext, för en del har det varit i vanlig svart text. Men bara slut dina ögon. Fortsätt att be om det här namnet om du inte redan har fått det. Och var inför Herren. Ta emot namnet. Tack så mycket.